Hej och välkommen till Karisma. Jag heter Rickard Svensson och arbetar som pastor i församlingen. Vill passa på att uppmuntra dig att gå in på vår hemsida, finna ut mer om kring vilka vi är och vad vi håller på med. Vi är en kyrka som har en vision, en dröm. Och det är att vi vill leda människor in i en växande relation med Jesus Kristus. Genom att skapa mötesplatser där människor kan upptäcka, leva och dela livet med Gud och varandra. Och under september månad så vill jag välkomna dig hit till vår kyrka här på Nya Torg i Hör. Temat för våra gudstjänster är upptäck. Upptäck är ett viktigt ord och vi vill fokusera på det genom att tala om att till exempel upptäcka allvaret i den kristna tron. Bibeln talar väldigt mycket om glädje, talar mycket om frid och kärlek. Men det finns också en allvarlig sida som Bibeln vill förmedla till oss. Och det är det att människan är en evighetsvarelse. Och en av söndagarna kommer vi att viga till just det temat. En av de andra söndagarna kommer vi att tala om att upptäcka glädjen. Att det finns en glädje i att leva sitt liv för andra människor. Sen ska vi också tala om att upptäcka spänningen. Och spänningen ligger i att sluta snacka och faktiskt börja snacka. Det handlar om att våga dela sin kristna tro med andra människor. Några av de här sakerna kommer vi ta upp under september månad här varje söndag klockan 17.00. Och du är mer än varmt välkommen. Och har du inte möjlighet att komma hit så kan du lyssna på vår hemsida. Efter varje söndag så lägger vi ut predikningarna och det är bara att gå in på hemsidan och lyssna där. Varmt välkommen.